Det var en invandrare som gav mig kritik på min första video. Han sa att den bara pickar ut problem utan att erbjuda några förslag på lösningar. Och han har en poäng. Jag har alltid tänkt att jag ska bara klaga och förklara hur korkat det här är. Och så kommer det leda till att folk tänker till och kommer med sina egna idéer med någonting bättre. Men det händer ju inte för att ni är korkade får hela bunten som bara väntar på att någon annan ska upplysa er. Så varför förväntar jag mig saker av er ens? Jag vet inte. Okej. Jag ska förklara vilka förändringar vi ser när det kommer till invandringspolitiken. Jag vill att invandrare ska kunna få sin utbildning verifierad enklare. Så som jag har förstått det så är processen som den är nu bara onödigt krånglig och den borde kunna gå att förbättra. Det är bara konstigt att låta en läkare jobba som taxichaufför eller låta en forskare gå på socialen bara för att. Det är någonting som både samhället och individen mår sämre av, för det suger kuk att gå på soc och bara sitta hemma dagarna i ända. Och man blir inte mindre läkare bara för att flytta till ett annat land. Det är ett enormt slöseri med potentiella resurser. De här människorna hade kunnat göra jättemycket. Och om jag har förstått det rätt så är det typiskt för kriminella blattar att komma ifrån hem där båda föräldrarna går på socialen och bara sitter hemma och ojar sig över hur mycket bättre det var i hemlandet. Det skapar ett visst förakt mot det svenska samhället och det är inte helt konstigt och det hade kunnat undvikas. Jag tror även att ifall man hade gjort det lättare att få sin utbildning verifierad så hade det kunnat hjälpa med integrationen väldigt mycket, tror jag. Jag skulle vilja begränsa invandringen för att bättre kunna ta hand om de som redan är här, både svenskar och invandrare. I år så kommer det komma 77 000 flyktingar, vilket är mer än vad det har varit innan. Samtidigt har vi bostadsbrist och arbetslöshet. Hur ska det kunna gå ihop? Vi kommer bara skapa fattiga, miserabla människor. Och till det här så brukar folk säga: men alla som flyr krig borde väl ha någonstans att bo. Vilket jag bara kan besvara med: hur har du misslyckats med att inse att det faktiskt finns andra länder än Sverige? Det finns biljoner människor i världen. Det är inte realistiskt att förvänta sig att Sverige ska kunna ta hand om folk automatiskt. Och det har ingenting med rasism att göra. Jag vill bara inte se att det här landet går under och att välfärden kollapsar totalt. För alla. Alla svenska medborgare. Vita såväl som svarta. Man kan inte förvänta sig att Sverige ska kunna ta emot alla flyktingar. Andra länder måste ta sitt ansvar också. Så ifall man tycker att det är ett problem att Sverige inte kan ta emot flyktingar, då borde man lägga mer fokus på att pressa andra länder till att göra det. För Sverige tar emot mer än vad andra gör. Eller så skulle man kunna fokusera mer på att hjälpa på plats. Jag menar, var lite kreativ. Istället för att bara säga det är rasistiskt att inte ha öppna gränser. Och sen skapa getton överallt. Vi kan inte ta hand om någon ifall vi inte kan ta hand om oss själva först. Det ska handla om kvalitet före kvantitet. Och det är inte särskilt humant att stoppa in folk i miserabla getton. Det finns folk som hade argumenterat: men du flydde kriget i Bosnien på 90-talet. Tänk om Sverige hade nekat din familj inträde. Ja, då hade vi väl åkt till Danmark istället. Tada! Du fattar väl att det finns bosniska människor i USA och Tyskland? Du förstår väl det? Du förstår väl att Sverige inte var det enda jävla landet i hela världen som tog emot krigsflyktingar på 90-talet? Du förstår väl det? En annan anledning till varför jag vill begränsa invandringen är så att man ska kunna integrera invandrare bättre. Så som det ser ut nu så tar vi in alldeles för många och skapar getton genom att stoppa dem på samma plats. Och anledningen till att man stoppar alla invandrare i förorten är för att det helt enkelt är billiga lägenheter där. Det handlar inte om rasism. Om du är en student som vill studera på högskola och du måste flytta till en storstad så finns det god chans att du också kommer hamna i gettot. Samma sak gäller låginkomsttagare eller pensionärer som inte har råd att bo någon annanstans. Men faktum kvarstår, det är ett jävla getto och det finns inte särskilt många svenskar där. Jag tycker det borde finnas mer svenskar i förorten. Jag tycker det är viktigt att folk blandas. Jag tycker att invandrare borde integreras genom vardagliga upplevelser med svenskheten. Och vad är då svenskheten, kanske du undrar? Jo, det är svenskarna själva. Vanligt svenskt folk. Gud vad många rörningar det finns nu som blir provocerade för att jag säger vanligt svenskt folk. Vad menar du med vanlig svensk? Du fattar väl att Abdul här som håller Koranen i handen och ska spränga sig själv i luften också ser sig själv som svensk? Du sårar ju hans känslor.
Sverige har tagit in för mycket invandrare på för kort tid. Man har sett att integration funkar väldigt bra när man tar en liten klunga invandrare och stoppar in dem i en bihåla någonstans. Det var så jag och min familj växte upp och funkar väldigt bra för oss. Det finns helt enkelt inte plats för vi och dem-tänk när det sker i rimliga siffror. Sen är det klart att det alltid finns någon inavlad rasist, men vad fan, om man ser till helheten så är det mycket bättre än att växa upp i en förort där man är så avskild från allt som är svenskt så att man skapar sitt eget lilla samhälle. Du väntar säkert fortfarande på att jag ska förklara vad svenskhet är för någonting. Okej, det kan jag göra. Men först ska jag förklara vad den rådande mentaliteten i dagens Sverige är. Attityden bland PK-politiker och mainstream-media är att svenskhet är en illusion. Det finns inget svenskt. Sverige har ingen kultur. Svenskarna är identitetslösa. Och allt som är svenskt är tråkigt och torrt. Och det är så mycket mer spännande med andra kulturer istället. Jag håller inte med. När jag tänker på Sverige så tänker jag på tolerans och humanism. Jag tänker på ett land som vill utvecklas mot högre höjder. Det är rätt tydligt för mig att Sverige står för humanistiska värderingar. Vilket man inte kan säga om till exempel Irak. Eller något land i Afrika. Eller Ryssland. Eller USA. Vilket jävla skitland. När jag tänker på vad som skiljer Sverige från alla andra länder så tänker jag på mänskliga rättigheter. Sverige är landet där det ska vara okej att vara bög. Där man värnar om jämställdhet. Där man tror på religionsfrihet. Sverige är det mest sekulariserade landet i hela världen. Det är landet där Gud spelar minst roll. Samtidigt så är det landet som värnar mest om mänskliga rättigheter. Är det här bara en slump? Jag tror inte det. Jag anser att det är ett direkt resultat av sekulariseringen. Ju mer sammankopplat ett land är med religion, desto mer åt helvete är det landet. Titta bara på Saudiarabien. Det måste vara det sämsta jävla skitlandet i hela världen. Sverige är mångkulturellt till viss grad. Sverige har alltid tagit in influenser från andra kulturer och det har gjort Sverige till ett bättre land. Jag tycker det är okej med influenser från andra kulturer så länge man har nolltolerans mot destruktiva influenser. En kultur har både positiva och negativa delar till sig. Och det får man inte säga i dagens Sverige. Man får inte erkänna att det kan finnas negativa aspekter. Man får bara erkänna de positiva aspekterna. Men det är orealistiskt och lögnaktigt. Det finns negativa delar med andra kulturer. I andra länder så slår man sina barn som uppfostran. Man gifter bort dem mot deras vilja. Man har könsroller som är jävligt mycket mer traditionella än de vi har här i Sverige. Man har könsstympning, hederskultur och muslimsk fundamentalism. Och så vidare. Och så vidare. Vad är det vi har här i Sverige? Vi har jantelagen och en efterbliven narkotikapolitik som är resultatet av alkoholkulturen. Kan det jämföras? Jag tror inte det. Det jag säger anses vara rasistiskt. Men ordet rasist betyder ingenting längre. Det är inte ens värt att fokusera på. Vi borde bedöma åsikter på hur grundade i verkligheten de är. Inte hur mycket de kan uppröra vänsteranhängare. Man måste ställa krav på invandrare att anpassa sig. Man ska ha en klar uppfattning om vad svenska värderingar är för någonting och man ska aldrig någonsin vackla inför dem. Ifall en invandrare går för långt så sätter man ner foten och disciplinerar dem. Man låter inte invandrare komma undan med dåligt beteende som man inte hade låtit svenskar komma undan med. Varför man redan blir kallad rasist. Det är den största förändringen vi ser i Sverige. Känner du till hälsningsspråket? Det hände i Trollhättan för ungefär ett år sedan. En muslimsk praktikant skulle börja jobba på integrationsenheten. Han kom dit och vägrade skaka hand med sin kvinnliga chef. Hans motivering var att min religion förbjuder det. Och ifall jag skakar hand med en kvinna så måste jag tvätta händerna efteråt. Hon tyckte inte det var en stor grej. Eftersom det fanns möjlighet till efterföljande handtvätt. Så för henne var det lugnt. Men hon informerade ändå honom om att han måste kunna ta alla människor i hand. Om man ska kunna jobba där. För det är ju integrationsenheten. Och det ingår i hans arbetsuppgifter att ta emot folk. Då måste man kunna vara trevlig. Men den här utländska idioten kunde inte acceptera det. Han gick till diskrimineringsombudsmannen och hävdade att han blev diskriminerad på sin arbetsplats. Och de har inte ens tagit upp fallet. För Trollhättans kommun var så snabb med att betala ut 30 000 till honom i skadestånd. Och den kvinnliga chefen, hon fick en varning.
för att hon inte hade följt kommunens mångfaldsplan. Jag kan även påpeka att allt det här bestämdes av kommunens förvaltningschef Said Niklund, som även han är en invandrare från Mellanöstern. Så vad var det som hände här egentligen? En utländsk praktikant fick 30 000 svenska skattepengar för att han inte får diskriminera mot kvinnor på sin arbetsplats. Det här hade aldrig hänt med en vit kristen man. Det hade aldrig hänt med en vanlig svensk. Då hade alla skrattat åt honom. Och en hatmobb hade startats upp på Twitter av Sveriges radikala feminister. Men eftersom det är en brun muslim så håller Gudrun Schyman käften. Alla håller käften. Förutom Sverigedemokraterna. De anmälde fallet till justitieombudsmannen. Vet du vad det absolut värsta med allt det här är? Det finns inget stöd för hans agerande i Koranen. Det står ingenting om att man ska tvätta sig om händerna efter att man har tagit kvinnor. Man hälsar så här för att visa respekt. Att tvätta sig om händerna efter att man har tagit i någon visar inte respekt. Det var en imam som var med på ett debattavsnitt som handlade om det här. Och han tyckte att hela saken var för jävlig. Han tyckte att man ska ta seden dit man kommer och försöka förstå varandra istället för att bara komma till ett land och kräva saker. En imam sa det. Det som verkligen stör mig med det här fallet är att det är ett riktigt jävla spott i ansiktet på integrerade sekulära muslimer. Tycker du det är konstigt att folk får fördomar om muslimer när sådana där idioter blir ansiktet utåt? Du vet, de flesta muslimer, helt vanliga muslimer, de märks inte av. De är helt vanliga människor. Alla muslimer jag känner, de har inget problem med att skaka hand med folk. De har inget problem med att fungera i det svenska samhället. Den där mannen representerar inte Sveriges muslimer. Han är en fundamentalist. Det finns vettiga muslimer. Men de svenska makthavarna pissar fullständigt på vettiga muslimer. De visar dem ingen respekt eller hänsyn överhuvudtaget. Istället så låter de idioterna med den absolut värsta tolkningen av islam få inflytande i det svenska samhället. Och det är ett problem både för ateister, kristna och sekulära muslimer. De som är ansvariga på Trollhättans kommun borde få sparken allihop för att de är så jävla inkompetenta. Det de borde ha gjort med den här praktikanten är att sparka honom och tvinga honom att ta en kurs i svenska värderingar om humanism, jämställdhet och en sund kvinnosyn. Inte ge honom pengar för att han inte får diskriminera mot kvinnor. Vad fan finns det för motargument till det jag säger här? Vi kan ju prata om konceptet medborgarprov, för det nuddar på det här. Och det är ännu en sak jag skulle vilja införa. Medborgarprov för nyanlända invandrare så att de får lära sig vad som gäller i Sverige. Vad fan finns det för motargument till ett sånt förslag? Nej, jag tycker att de borde få slå sina barn. Nej, jag tycker att de borde få gifta bort sina barn. Nej, jag tycker att de borde få hälla syra i sin frus ansikte. Vad fan finns det för motargument egentligen? Jag tycker att man ska ställa krav på invandrare att anpassa sig och följa sederna här. Men många människor anser att det är rasistiskt och att det inte finns något svenskt. Ifall vi inte får definiera och erkänna att det finns något svenskt, vad är det då meningen att invandrare ska integreras in i? Hur ska vi ens kunna förvänta oss att integrera någon alls? Sverige, som det sekulariserade samhälle det är, måste ta bort hänsyn till religion totalt, vare sig det gäller muslimer eller kristna. När en man kan få skadeståndsersättning för att han vägrar skaka hand med en kvinnlig chef, då känner jag att vi verkligen har börjat kompromissa för mycket med de svenska grundvärderingarna som gör det här landet så bra. Som jämställdheten svenskarna har kämpat för att uppnå. Jag har inga problem med andra kulturer så länge de anpassar sig så att de kan fungera i Sverige. Sverige ska inte anpassa sig efter utlänningar, för Sverige är redan tillräckligt öppensinnat och mångkulturellt som det är. Musik, mat, klädsel och andra kulturella yttringar är okej. Det är just de djupa kulturyttringarna, såsom grundvärderingar, som kan bli problematiska.
Synen på sexualitet, synen på män och kvinnor, yttrandefrihet, hur stor roll religion ska spela i samhället. Det är problematiskt när synen på alla de där sakerna skiljer sig för mycket från vår svenska syn på de sakerna. Till exempel, jag tycker det är okej att bygga moskéer i Sverige eftersom Sverige värnar om religionsfrihet. Men då ska man se till att de förblir sekulariserade. Inte att det blir en fristad för fundamentalister att sprida sitt kvinnoförnedrande, böghatande skitsnack. Och våga inte hävda att jag är islamofob, för jag hittar inte på. Uppdrag granskning har redan bevisat att de där sakerna förekommer. Och en uttalad kritiker av islam som heter Mona Walter kan intyga på det också. Viktigast att komma ihåg är att vettiga muslimer inte uppskattar islamism och fundamentalism. Så det gör inte den muslimska befolkningen några tjänster genom att vara en godtrogen fegis som inte vågar kritisera de enstaka muslimer som faktiskt är dumma i huvudet. Att låta fundamentalister vinna inflytande i det svenska samhället är inte någonting som vanliga sekulära muslimer vill. Så det är väldigt viktigt att vi vågar kritisera islam på samma sätt och till samma grad som vi har kritiserat och hånat kristendomen över åren. Det är helt okej med moskéer och muslimer, men de ska kritiseras precis lika hårt som alla andra ifall de yttrar homofobiska eller sexistiska idéer. Och så ser det inte ut i samhället. Man vågar inte kritisera islam på samma sätt som man vågar kritisera kristendomen, för man är rädd att bli kallad rasist. Men inga kulturella yttringar som strider mot mänskliga rättigheter ska tolereras. Det spelar ingen roll om personen är brun. En idiot är en idiot. Och ingen ska få speciella privilegier i samhället på grund av sin hudfärg. På tal om privilegier. Jag tycker vi borde utvisa fler kriminella invandrare. Det utvisas inte tillräckligt många. Runt 30% av alla fångar i svenska fängelser är utländska medborgare. De här personerna kommer alltså hit och begår brott innan de ens har fått svenskt medborgarskap. De gör det tydligt, så fort de sätter sin fot på svensk mark, att de är här för att utnyttja Sveriges fängelsesystem. De är här för att stjäla, mörda, misshandla och våldta på det här landets befolknings bekostnad. Varför i helvete insisterar svenska politiker på att behålla de här avskummen? Det är ett sånt jävla slöseri med resurser. De har kommit hit för att förstöra. Varför skulle man välkomna någon som kommer hit för att förstöra? De har inte en svenskt medborgarskap. De borde utvisas direkt. Vad ställer man för jävla krav på invandrare ifall man ger dem medborgarskap efter att de har begått brott? Men jag tycker inte att det räcker. Första generation och andra generations invandrare ska också kunna utvisas även om de har medborgarskap. Tredje generation ska inte kunna gå att utvisa, för vid det laget så får Sverige helt enkelt skylla sig självt ifall man inte lyckas integrera. Man ska inte utvisa människor som begår småbrott. De som ska utvisas är människor som begår grövre brott flera gånger om. Brott som rån, misshandel, inbrott, mord och våldtäkt. Faktum är att dessa avskum bara tar upp plats och resurser från någon som behöver bo i Sverige av ren livsnödvändighet. Det är helt enkelt inte acceptabelt att slösa tid och pengar på de här utländska rasisterna som anstränger sig för att förstöra det här landet. Du säger att du hatar Sverige och att du hatar svenskar. Så åk hem! En person sa att han är emot utvisning av kriminella invandrare för att man då skapar ett samhälle där det finns andrahandsmedborgare. Det vill säga ett samhälle där olika saker gäller för människor beroende på ursprung. Ja, och det borde vara olika saker som gäller, för då ställer man krav på invandrare att integrera sig och sköta sig. Du säger andrahandsmedborgare och får det låta som en så ful sak. Som att det handlar om mänskliga rättigheter överlag. Som att vi lever i USA på 50-talet och att vi stackars invandrare inte ens får använda samma toaletter som svenskar. Det är inte det vi snackar om. Vi snackar bara om aspekten kriminalitet. Och det borde vara olika saker som gäller när det kommer till det. Vet du varför? För att det är ett faktum att det finns invandrare.
Du kommer från ett annat land och det går inte att komma ifrån. Om du föds utomlands så är du inte svensk. Och det är inte en självklarhet att du kommer kunna få svenskt medborgarskap. Det är ett privilegium. Och med tanke på att vi inte har plats med hur många som helst i det här landet så borde vi värna om vilka invandrare där vi släpper in. Jag tycker inte det känns dåligt på något sätt att jag skulle kunna bli utvisad om jag våldtar 3 tjejer. Det är så det borde vara. Jag hade velat ha det så i mitt hemland också. Det handlar inte om att skapa ett samhälle där det finns andrahandsmedborgare. Det handlar om att skapa ett samhälle som inte grundar sig på otacksamhet. Som invandrare så hyllar jag det här så kallade andrahandsmedborgarskapet. För det handlar inte om att vi är som svarta människor på 50-talet. Okej? Vi har precis samma rättigheter som alla andra. Det handlar snarare om att värna om konceptet gästvänlighet. Jag förstår hans tanke och det är en väldigt idealistisk tanke han har. Däremot är den inte praktisk eller realistisk för 5 öre. Det finns olika sorters invandrare. Så låt oss göra oss av med de som är dåliga och behålla de som är bra. Både för svenskarnas skull och för invandrarnas skull. För sådana där kriminella blattar gör folk rasister. Och invandrare själva stör sig på dem. För de förstör för de som har byggt upp något bra. Varför tror du det är svårare att bli anställd om man har ett utländskt namn? Det handlar inte om rasism. Det handlar om att göra sig av med ruttna äpplen. En utlänning som hatar svenskar och vill förstöra Sverige har inget i Sverige att göra. Och någon som är mer villig att integrera sig borde få en chans istället. Integration hänger inte bara på politikerna. Det hänger även på invandraren själv. Det handlar inte om andrahandsmedborgare. Det handlar om att vara praktisk och att ge chanser till människor som förtjänar dem. Inte till vem som helst. Att utvisa kriminella invandrare så att man kan få plats med människor som behöver bo här av livsnödvändighet är den humanitära saken att göra. Den humanitära saken att göra är inte att hitta på ursäkter åt yrkeskriminella och våldtäktsmän. Den humanitära saken att göra är inte att skita i brottsoffer. Och skita i invandrare som har en fungerande känsla av moral. Bara så att du ska kunna värna om ditt jävla rykte. Så att ingen kan kalla dig för rasist. Jag bryr mig inte om vilket ursprung personen har. Det handlar om det faktum att det faktiskt finns länder. Det finns nationella gränser och vem som helst ska inte komma hit och förvänta sig att få bo här. Det finns inte hur mycket plats som helst och det gäller att prioritera. Och jag tycker att platserna borde gå till oskyldiga människor. De borde inte gå till någon som totalt pissar på alla chanser som Sverige erbjuder. Bara för att han ska kunna kalla sig själv för gangster. Den personen borde skickas ut. Så att en invandrare som inte är ett kriminellt våldsamt rövhål kan få en chans till livet istället. Och därför så kan man inte kalla mig för rasist. För jag vill hjälpa utlänningar. Jag vill bara inte hjälpa rövhål. Jag vill ha utlänningar i Sverige. Jag vill inte ha rövhål. Migrationsverket är helt jävla dumma i huvudet. Jag läste om en 16-årig tjej som heter Yara. Som har bott i Sverige sedan hon var 4. Och de vill utvisa henne till sitt hemland. Där hennes far vill gifta bort henne till en 50-årig snusgubbe. Jag fattar inte hur de idioterna som jobbar där kan leva med sig själva. Det här är inte första gången jag har hört talas om att de vill utvisa utsatta tonåringar. Ibland till ett land där de inte ens har familj. Och då snackar vi om integrerade utlänningar som faktiskt diggar det här landet och sköter sig. Hur fan ska Migrationsverket ge sig på dem? Men samtidigt så låter de yrkeskriminella få stanna kvar i Sverige. Jag tycker att någon borde se över hela den där jävla skeva verksamheten. Så det är vad jag vill se för förändringar i samhället när det kommer till invandringspolitiken. Så vad tycker ni om mina förslag? Hur ska man kunna genomföra dessa förslag? Diskutera gärna det. Och roligast av allt, med tanke på allt jag har sagt i den här videon. Vilket parti tycker du passar in bäst på mina åsikter? Och vilket parti tycker du passar in sämst? Lämna gärna en kommentar.